Och det fjärde formationen som matchas i Almtuna. Mattias Karlsson med den teckningen och AIK vinner. Sett kommer den långa klubban. Ja, den kom väl till pass där. Och så kommer skottet på 1-0 för AIK. Maxim Semjonov. De håller koll på Semjonov här. Ja, de provade där igen. Semjonov sätter dit 2-0. Två powerplaymål av AIK. Det är Semjonov som har gjort båda. Och så kommer AIK nu med farten uppe. Här kommer Weigel. Weigel skjuter i mål! Ja, nu har han sin 200 poäng i hockeyallsvenskan. Fredrik Weigel. Och det var på ett snyggt sätt som den 200-ringen satt. Men de sticker på mål och där! Behöver han inte få någon passning till sig för den. Han gör det ju på egen hand här, Max Lindholm. Och det är 4-0 för AIK. Ja, han hade Vemmenborg som passningsalternativ, men det behövde han ju inte använda. Och vi ser hans fina målskörd för, eller poängskörd för kvällen. Ja, kan bli någonting här nu i slutsekunderna. Och där sitter! 5-0 för AIK. Sebastian Falk är det som drygar ut. Och det är inte utan att det målet har hängt ganska ordentligt i luften. Och de sista sekunderna tickar ut och AIK vinner med 5-0. Pavel Konchenko håller sin fjärde nolla för säsongen när de tar tre väldigt välförtjänta poäng här mot Almtuna.